Den flygande tunnan är fortfarande lite lurig. Men jämfört med 53 är det färre haverier. Dessutom sätts det världsrekord med den. Kapten Anders Westerlund flyger av 50 milen Uppsala-Sundsvall tur och retur med medelhastighet av 977 km i timmen. Några flygplan till på en film som en svensk flygkapten Ture Wage tagit i Korea. Och det är kanske allra första gången de visas, de här bilderna, på Norma Jean Baker, alias Marilyn Monroe. You're like a baby, you want what you want when you